Hej, hej. Johan Falk här igen. Jag tänkte visa en annan bit av Student Matrix 3. Igen, det här är fortfarande en tidig version, saker är inte putsade och sånt där. Men det går att använda om man vill. Vill man det så kan man gå till tinyurl.com/studentmatrix-3-0-beta1. Det här är beta 1-versionen, första beta-versionen av Student Matrix 3.0. Beta betyder att det är oputsat och det kan jag garantera att det är än så länge, fast det funkar. Och det är det som räknas i många lägen. Så, jag tänkte visa lite grann hur man kan hantera mappar med Student Matrix nu för tiden. Det är inte så dumt. Det påminner ganska mycket om G-class folders, om du har hört talas om det. Och vi ska se, jag har mina elever här, jag har Google-mailadresser för dem här. Och nu tänker jag köra Run Actions on Students. Här. Files and Folders. Create Folders for each student. Och här jäklar ska du få se på en stor ruta med fula inställningar. Här. Det är jättemycket text. Här kan vi skapa en mapp som bara lärarna kan komma åt. Lärare som man kan lägga till flera adresser för i settings. Man kan skapa en mapp som bara som elever kan se men inte ändra i. Man kan skapa en mapp som elever får redigera i. Och vi kan sätta namn på de här mapparna om de skapas. Eller om de redan finns så kommer de skrivas om till det här namnet. Här står det column 2 och igen det kommer bytas ut mot det som står i column 2. Du kan göra samma sak för alla kolumner som finns här. Längst ner finns det två stycken intressanta val. Den här används inte. Jo, men det gör den visst. Okej, vänta. Här först har vi en inställning som säger Use private folder. Use private folder as parent folder for viewable and editable folder. Det betyder att skapar vi alla tre de här så kommer den här som eleven kan se och redigera i hamna som undermappar till lärarens mapp. Och det kanske är fiffigt. Sen kommer jag kryssa i. Och sen så kan vi dessutom, det står ingen text om det här för jag har just uppdaterat det, ge en global eller en parent folder som lägger allting i. Och jag tänker skicka in saker i min TMP-mapp här, en temporär mapp. Så jag tänker söka efter det, TMP, search for folders, då letar den efter alla mappar som innehåller TMP, det finns bara en. Jag väljer den. Hade jag sökt på någonting annat, till exempel Falk här, kan du se att jag får upp med massor med mappar som jag kan välja mellan. Men jag vill ha TMP. Det finns ingen fiffig file picker för mappar i Google Drive. Det är därför det ser ut så här. Kör så. Okej. Då skapar den här mappar för eleverna. Du kan se här bakom att det händer grejer. Och när den är klar så säger den, det är klart. Om vi kollar i TMP-foldern här. Om vi kollar i TMP-foldern här, laddar om kanske, håller tummarna kanske. Eller skit, funkade inte. Här står det Falk Teachers Only. Han har nu valt för kul grejer. Okej. Joho, här är den ju, i TMP. Det var jättebra. Okej, så det funkar. Fråga mig inte varför det inte dök upp från början, men nu verkar det funka. Kul! Det har skapats mappar. Här borta kan vi se länkar till dem. ID for folder viewable by student. ID for private folder. Folder private. ID for folder editable by student. Och då kan vi nå Lars redigeringsbara mapp om vi vill det här. Då. Till exempel då. Här. Lars editable. Testar Open in Drive så ska vi se vad som händer. Ska vi kunna se delningsinställningar här tycker jag. Där har vi det. Klick, Share Folder. Kan vi se att Lars kan redigera i den här. Precis som man ska kunna göra. Och vi kan se också att det ligger under TMP, Lars T-shirt och Lars Edit på. Det verkar ta en minut för Google Drive att uppdatera och se det här. Men nu finns det då i en mapp som heter TMP. Den här skulle kunna heta Matte 2B hösten 2013. Så har jag nu en mapp för alla mina elever. Och inuti de mapparna så finns det en mapp som är redigeringsbar för eleven. En som är visningsbar för eleven. Lägger in filer här så kommer eleven kunna se det.
lägga in filer här, så kommer eleven kunna redigera det. Och eleven kan även lägga in egna filer i den här redigeringsbara mappen. Tycker jag att de här namnen är fel, så kan jag ändra det senare. Så. Så kan det funka. Vi ska se. Jo, det finns en grej, ett par grejer till. De här kalkylbladen jag skapade i förra videon, de kan vi skicka in i mappen som är visningsbar för eleven. Jag tror att det är inte så väl dokumenterat, men det borde gå att läsa ut från några inställningar någonstans. Create student sheets from matrix template. Run for selected students. Nu ska vi se. Här, move. Här, och det här stämmer inte längre. Det heter inte student folder ID längre, men nu duger det. Det borde räcka. Kör. Ska vi se om det inte dyker upp saker. Här är några. Falk. Nej, men det var inte där. Falk viewable. Här var inget kalkylblad. Ja, kan det hända att jag får träna lite på det där. Och få det där att göra som jag vill. Men vitsen är i alla fall att du ska kunna putta in de här filerna in i mapparna på ett enkelt sätt. Så att du har dem på rätt ställe. En sak till, det här är inte säkert på om det funkar ännu, för jag har inte provkört det, men vi kan ju testa. För att kopiera och dela filer med elever, så kan, nu är det här verkligen första gången jag testar, så att, och vanligtvis får jag köra här några gånger innan jag får koden rätt, men vi får se. En action som heter copy file and share with students. Kör på mina elever, välj en fil att kopiera. Jag vill kopiera den här. 12 på 60 prefix. Select. Då säger den selected file. 12 på 60 prefix. Namn på kopior. Den får heta 12 på 60 prefix. Delad med kolumn 2. Och här kan vi. Åh, herregud, det där kommer inte funka. Det här blir felvänt. Okej. Här kan vi välja hur den här ska delas. Jobbigt. Ja, den ska bara delas så att de får se den. Den ska dels för, så de får redigera. Vi ska kopiera upp och lägga i privat mapp, viewable mapp eller editable mapp. Men det håller i det, så testar jag live-ändring här. Får se vad som händer. Här har jag vänt på några argument. Så vill vi ha den. Så vill vi ha den. Så upp vill vi ha den. Om du inte tycker att det är kul att glo på kod, så kan du betrakta den här videon som avslutad nu. Och så ses vi i en annan video. Det blir säkert roligt det också. Så, nu går jag hit igen, så ska vi se om jag kan kopiera upp grejer nu. Run actions on students. Share. With selected. Fil att dela. Den heter 12 på 60 prefix. Den tar vi. 12 på 60. Oops. Delad. Med. Där. Bara så att vi ser att det fungerar där. Här. Copy give view access and place in root folder. Men jag vill lägga i sig editable folder. Kör. Hålla tummen. Invalid argument. Nej, okej. Okay. Det funkade inte då. Nej. Så kan det gå. Bra försök. Men det funkade inte nu. Jag får putsa lite mer på det. Men så ska det funka. Man kan liksom då kopiera upp filer och dela ut med elever så att de får varsin kopia. Så slipper man göra det för hand. Hoppas du tycker det här verkar intressant. Jag kommer jobba vidare med det. Förmodligen inte så mycket närmsta veckan eller två, för nu blir det jullov. Men en annan dag kommer jag jobba vidare. Har du kommentarer, förslag, tankar, så kommentera gärna eller skicka meddelande till mig på Twitter, Magister Falk. Och ha ett trevligt jullov. Hej då!